fick plötsligt en bild framför mig. Tänker man ut och det är en varm sommardag. Man är ute och åker båt med familjen Hansson. Och plötsligt säger de så här: ska vi ta ett dopp? Och då bara hela familjen Hansson bara in och bara tävlar som tusan. De är här. Systrarna är här. Succé. Systrarna Sofie och Louise alltså, som kom hem ifrån kortbane-VM i Abu Dhabi. Och tillsammans med sina lagkamrater faktiskt allihopa har kammat hem 12 stycken medaljer. Och här ligger era, de är rätt många de är här. Herregud, fick ni övervikt på flyget? Det var lite tungt bagage om man jämför med att flög dit i alla fall. Men den här bilden av familjen Hansson som tar ett topp. För det är ju inte bara ni i familjen som är asbra på att simma. Ni har en brorsa. Ja, precis. Han är pappa kanon, är tränare och lillebrorsa som simmar också. Så det är verkligen en simmarfamilj. Kan det hända att ni bara badar lite lugnt sådär? Eller måste ni dra på då? Nej, då håller vi nog oss borta från vattnet faktiskt. Vi kan ju återkomma till det där, hur det gick till när ni fick doppa er första gången. Men vi måste ju bara tala om det här. Alla era tränare, gamla, nya, säger ja, men det var väl ingenting som... Det här visste vi skulle komma. Kände ni likadant själva? Nej, inte att det skulle bli så här bra. Det kände vi väl inte. Vi hade ju definitivt haft en bra säsong hela vägen in till mästerskapet och kände ju att det fanns definitivt potential att det skulle bli ett bra mästerskap. Men att Sverige som trupp skulle komma hem med 12 medaljer och att Sofie är 5 och jag 7, det tror jag inte någon av oss var riktigt beredd på. Nej. Men det är så otroligt små marginaler i den här sporten. Men finns det ett medflyt? Alltså har man 100-delarna med sig i ett lopp, då har man det i nästa lopp också. Ja, jag fick väl smaka på båda två på detta mästerskapet. Jag hade 100-delarna på min sida på 50-distansen och lite 100-delarna emot mig på 100 och 200. Men så det är lite, ibland vinner man, ibland förlorar man. Har ni en analys av vad som gjorde att de där 100-delarna var på er sida? Ja, men eftersom det är så himla fokuserat på tid så vet vi om att det är ju detaljerna som faktiskt gör skillnaden i slutändan. Så det är ju att sätta de här vändningarna och målgångarna och liksom att tajma allting rätt, och det är det vi tränar på. Men att få till det vid rätt tillfälle och allting ska stämma under rätt lopp, det är inte alltid så lätt. Så det är ofta det blir hundradelarna som svänger. Du glömde säga lite. Starten. Ja, starten också. Det här kan man ju inte sega. Det här, ni tog ju både individuella medaljer och så var det lag också. Hur påverkar, när det liksom börjar gå i rätt riktning, hur påverkar det liksom allas insatser? Verkligen, alltså framgång föder ju framgång brukar man ju säga. Och så är det verkligen när det ser att det går bra för sina kompisar och alla runt omkring. Då blir det en väldigt positiv energi och den verkligen sprider sig väldigt snabbt i laget. Och alla simmar ju hur bra som helst. Så. Men just under pandemin, hur har ni liksom lyckats hålla uppe då den här höga nivån? Det är lätt att tappa sugen också och inte få tävla på rätt sätt. Och sådär. Men verkligen, 2020 var ju jättetufft när det var OS blev inställt och vi var verkligen redo. Det var bara liksom månader iväg från att dra igång oss till att det inte blev något tävlande alls nästan på ett år. Det blev verkligen en jättechock för kroppen. Mm. Och sen det här året har ju nästan varit totala motsatsen liksom att komma igång i det igen. Och i början kändes det lite ringrostigt, men den här hösten har ju varit extremt intensiv med tävling på tävling på tävling. Men det har varit så kul att komma igång igen och få liksom efter den här långa träningsperioden att bara få komma ut och verkligen racea. Liksom. Mm. Och nu är det ju långbane-VM också i maj, va, i Japan. Ja, det stämmer. Och då säger alla era tränare, gamla och nya också, så här, nej, men det kommer gå jättebra, det är mer. Jag känner mig likadant. Ja, vi har verkligen fått mer smak från detta mästerskapet skulle jag säga, och vi är väldigt redo att simma även i långbana, och det är himla kul med våra lagkappor som har gått så bra. Att vi har kämpat med dem i flera år och varit stolpe ut väldigt, väldigt många år, och att nu äntligen blev det stolpe in och till och med tangerat världsrekord, det har verkligen gett oss mer smak. Långbane, det är ju hälften så många vändningar. Aha. Tränar ni hälften så mycket på vändningar? Jag skulle säga att Louise uppskattar nog inte att det är hälften så mycket vändningar, medan jag uppskattar det. Louise, är du svinbra på vändningar? Nej, men under vattensimningen är ju lite av min styrka i alla fall. Så det har jag fått verkligen utnyttja nu under VM. Men jag hoppas att det ska komma över i långbana också, att man ska kunna vara med. Så hur gick det till då hemma hos familjen Hansson? Var det någon liten bebis liksom, och så var det en pool och så, nej, vi släpper ner här så ser vi vad som händer. Eller det måste ha varit så. Ja, propeller direkt. Nej, pappa är ju gammal simmare, ja. Så det var ju på det spåret vi kom in, och han är tränare i vår Helsingborgs simsällskap. Han hade ju simmat med Bengt Olsson. Ja, precis. Han som säger att vi ska hålla avstånd varje år. De var gamla simkompisar. Ja. Hur bra var pappa då?
Ja, men pappa var rätt så bra. Han simmade på SM-nivå och grejer. Det blev väl inte riktigt landslag, men... Men han var bra. Ja. Men liksom, hur har det gått till hemma i er familj? Det liksom, har frukosten stått uppdukat klockan 5 på morgonen och sen ska alla väg och köra morgonpasset och så gör man det där ihop, eller hur funkar det? Nej, inte direkt. Det har alltid varit rätt så självmant. Liksom. Vi har alltid velat simma och tyckt att det har varit väldigt roligt. Vi är en väldigt tävlingsinriktad familj rent generellt. Liksom. Och, ja, men när det går bra så är det också roligt att träna. Liksom. Och alltid... Familjen gillar att röra på sig, så det har aldrig varit någonting riktigt sådär. Men sen så... Vi har ju även testat andra sporter, men vi alla tre fastnade verkligen för simningen. Så det har inte varit ett självklart val från början att ni ska simma, utan det har verkligen varit något vi själva har velat göra. Och det gick väldigt bra för oss, och det gör ju också att det blir betydligt roligare. Och det är väl viktigt, alltså, för så mycket träning som simning krävs? Ja, det är några timmar i veckan. Det hade varit tråkigt att simma 25 timmar om man inte tyckte det var skoj. Ja, jag menar det. Hur ser träningsveckan ut när ni är mellan mästerskap då? Oj. Just nu är det faktiskt lite ledighet. Vi fick ju knappt någon ledighet efter OS i somras. Så kroppen och huvudet behöver bara slappna av lite nu och försöka smälta det som har hänt liksom, och innan vi går på nästa säsong, så det ska bli skönt. Fast när ni elitidrottare säger sådär och säger att vi ska bara bada 8000 meter före frukost, så är det ledigt nu. Ja. Men ni har inte så grönt i håret. Har det slutat vara det nu för tiden? När man har klor... Man har väl badmössor? Ja, ni har badmössor. Ja, har ni några förebilder i simvärlden? Ja, alltså jag kan väl Therese Alshammar och Sara Sjöström. Alltså det är de som spjärelfrisimmare, och det är det jag främst hållit på med innan. Liksom. Så har jag alltid sett upp till dem, och jag kommer ihåg när Sara slog sitt världsrekord när hon var 15, så att man själv hemma var 11 liksom, och drömde om att få simma med henne någon gång i tiden, och nu sitter man och simmar med henne. Så det, att ha de svenska stjärnorna genom tiden, vi har ju haft väldigt många bra simstjärnor i Sverige som har inspirerat dig genom åren. Och att hon var så bra direkt när hon hade brutit armbågen. Ja, det är så imponerande. Har man hela armbågen nu, jädra skulle det måste gå bra. Men jag tänker, vi måste plocka upp det här med er tävlingsinriktade familj då. Nu kommer julen, ni kanske spelar några brädspel eller vilka då? Det gör vi. Det blir väldigt mycket tävling i allt för jag skulle säga. Vad spelar ni då? Vi kör ju det julklappsspelet. Ja, då man slåss om vem som ska få vilket paket. Okay. Det är en favorit i vår familj. Ni slåss alltså? Hur går det till då? Liksom? Vem brukar vinna det på blodigt allvar? Man rullar tärning och får man sexa så får man sno paketen. När paketen är slits så får man ju sno från varann. Så det blir ju oftast något paket som alla vill ha i slutändan. Vi har ingen aning om vad det är i det, men något som ser extra bra ut. Vad är härnäst på? Är det långbane-VM? Är målet inställt på det nu? Målet är inställt på det. Jag min sista säsong i USA där jag bor och går på college. Så jag har även några college-mästerskap innan VM. Mm. Men mitt stora fokus ligger definitivt på långbane-VM. Och sen är det EM i Rom i augusti där också. Men det kanske man inte tänker på förut. Man ens first thing first. Precis, vi tar en tävling i taget och VM är ju någon VM. Liksom. Så det är ju det som är huvudfokus för nästa säsong. Det gick överraskande bra att byta simsätt, va? Ja, det gjorde det verkligen. Rygg plötsligt. Ja, definitivt en chock för mig själv också. Det tror jag bilderna efter loppet verkligen berättade. Men vad kul, när du kommer tillbaka till college nu, då blir det liksom röda mattan och heja heja, så här, homecoming queen, eller? Nej, det får vi se. Ja, kul att ni kom hit och grattis. Tack så mycket. Och hälsa de andra med... Med, vad heter det? Har ni simhud i familjen Alsson mellan tårna? God jul! God jul. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit.